Ni som brukar titta på lördagarna vet att jag brukar tipsa om musik ibland. Tänkte göra det nu också. Gå in på Spotify, sök efter Nyhetsmorgon och där hittar ni Jespers favoriter. En spellista med olika musik som jag uppdaterar ständigt. Just nu julmusik med Weeping Willows, Keith Richards, First Aid Kit finns med. War on Drugs, Chris Stapleton till exempel, Taylor Swift och lite annat. Så gå in på Spotify, sök på Nyhetsmorgon och där hittar ni Jespers favoriter. Så, då har jag förflyttat mig och säger hej till Soraya. Hej, över helveteskapet. Hur långt bort vi sitter ifrån varandra. Hallå! Du, det var länge sedan vi sågs. Ja, det här känns ju jättekonstigt. Kan vi inte flytta närmare varandra? Ja, men då blir det kanske lite fel med kameran och så här. Så jag vet inte, men vi skriker på här. Du, så här, vi brukar gå igenom lite allt ifrån populärkultur till vad det nu kan vara. Och vi tänkte vi skulle börja idag med Mellon, som jag vet att du brinner väldigt mycket för. Ja, det är en passion i mitt liv. Ja, det är ju det va. Inte bara karaoke utan även Mellon då. Vad tycker du om årets uppställ? Alltså, jag noterar Jonas Gardell, Edvard Blom, Robert Gustafsson. Ja, det är ju ganska plojigt. Ja, det låter ju som det, ursäkta mig. Men... ja, men det kändes som även när kär Christer Björkman presenterade uppställningen så kändes det också som att han var lite så här, men vi fokuserar på underhållning i år och så. Och det är ju... ja. Kikki Danielsson. Ja. Jonas där, ja. Men, alltså, jag tycker ju, alltså, underhållningsbiten är ju jättekul, men jag är ju genuint intresserad av musiken också. Mm. Alltså musikelementet. Och där hoppas jag på att jag ska bli positivt överraskad. Men just nu är jag faktiskt inte så himla pepp. Nej, men är det inte bara att bara inse liksom att det är kanske mer underhållning nu för tiden än vad det är en alltså, kvalitativ musik då? Det är inte sant. Frågar du mig så är det sant. Nej, det är inte sant. Jag kan motbevisa dig. Melodifestivalen handlar visst om musik okej, också. Okej, då vill jag att du gör det nu. Då. Motbevisa mig. Jag bestämde mig för att ta med mig ett gäng låtar som för mig i alla fall sådär, verkligen har gjort någonting. Mm. Som till exempel Livets favorit. Ja, alltså, den är ju sig. Den är bra. Det är Loreen du tänker på. Den är ju objektivt Euphoria. Svinbra den här låten. Alltså, den är ju Euphoria... för mig så finns det ett före och ett efter Euphoria i all slags Eurovision. Och det känns som att så här, Heroes och många andra väldigt så här uppenbart superhittiga melodifestivallåtar som har kommit skulle kanske inte kunna funnits om inte Euphoria fanns. Gäller det även alltså, inte bara i Sverige det synsättet utan även i andra melloländer, så här Eurovisionländer? Jag uppfattar det så. Ja. Verkligen. Alltså, jag tyckte det kändes direkt året efter att liksom, någonting hade... skett, någonting hade klickat till liksom. Mm. Men det finns ju såklart många andra svinbra låtar också. Hit me. Ja, okej. Den här är ju faktiskt en av mina favoriter. Där är generalen himself, Christer Björkman. Ja. Precis, 1992, imorgon är en annan dag. Det här fram till Loreen dök upp i mitt liv med Euphoria så var det här min favor. Vet du vem som blir glad då när du säger det? Ja, det vet jag. Niklas Strömstedt. Han har gått ut nu, men det är han som har skrivit det. Ja, jag vet. Det är ju inte enbart därför jag tog upp det. Utan alltså, 92, det året så kommer jag ihåg att jag spelade in Melodifestivalen på VHS. Och så såg jag liksom det året om och om igen hela året. Och därför har den här låten blivit speciell för mig. Men jag tycker också att det är väldigt kul att se varifrån folk kommer. Mm. Alltså nu när Christer Björkman står där och presenterar allting och liksom är den här mäktiga personen så är det någonting ganska... tillfredsställande att han också kommer från att ha varit liksom supernervös och stått där på scenen och inte riktigt vetat vad han ska göra av sina armar och ben. Och liksom nej. Så. Ja. Men sen så, min sista favorit som jag har med mig, som är en klassiker i alla tider. Du nämnde att jag gillar karaoke. Mm. Senast i lördag så stod jag och skrålade stadig ljus. Tommy, Körberg. Ja, den här låten är ju... också helt otrolig. Den är ju liksom den och Anthem för mig hör ihop väldigt mycket. Antar du tänker på Stad och ljus. Ja, Stad och ljus precis. Och den fick ju en revival nu igen i år i och med Talang när den här 17-åriga Ibrahim dök upp och sjöng i Talang. Ja. Ja, det var väldigt starkt faktiskt. Mm. Så fick det ju en helt annan betydelse. Han var asylsökande, det handlade om att liksom komma till ett annat land, att se liksom ljusen på andra sidan vattnet. Och... ja, det håller jag med om, verkligen. Ja. Det håller jag med om. Snyggt. Ja, väldigt vackert. Ja. Väldigt fin låt. Alltså själv är jag ju sådär... eller ja, alltså...
Ja, mitt förhållande till Mello är lite svårt. Jag har svårt att liksom se det musikaliska. Alltså se något. Är det för bra att du kommer från indievärlden? Att det du kan liksom nog vara så. Att jag, nej, precis, det kan nog vara så. Sen så kan jag givetvis se att det finns bra show. Och liksom, när du nämner Loreen inser jag att herregud, det var ju inte dåligt på något sätt. Liksom. Så att, men just om du snackar Mello totalt sett så nej, jag har svårt att liksom och se liksom det kvalitativa i det på något sätt. Alltså vi har så många veckor kvar, jag ska lära dig allt jag kan. Ja, jag hoppas kan. Det, för det kan jag behöva jag i så fall. Ska lära dig peppen framförallt. Ja. Men har du någon favorit? Någon som är din liksom Mello-klassiker? Jag tror inte jag har det faktiskt. Inga alls? Nej, jag tror inte det. Ja, det ska ju vara, jag får slå till med Waterloo i så fall då. Ja. Den är ju väldigt bra, det måste jag säga. Så den då är blir inte Waterloo. Kattvis, nej, den är ju inte det. Nej. Den är ju den fantastisk som banade väg för ABBA sen. Ja. Och sådär, så att. Du, vi går vidare nu tycker jag. Igår kom beskedet att den långe, som Mats Olsson i Expressen kallar om Zlatan, ska bli film. Eller den här boken i alla fall som David Lagercrantz har skrivit om Zlatan. Jag är Zlatan, ska bli film. Vad säger du om det? Alltså jag är både jättepeppad och livrädd. Ja. Skräckblandad förtjusning. Jag tycker ju väldigt mycket om Zlatan som symbol framför allt. Alltså jag tycker att vad han står för är så himla viktigt och fantastiskt. Men skräcken här är ju någonstans att Zlatan är ju inte någon från förr. Han är ju extremt mycket nutid. Ja. Och då finns det ju så många fallgropar för vad som skulle kunna hända. Alltså, jag tänker, alltså en parallell man skulle kunna dra är ju när de gör en satir av Zlatan i det här programmet Partaj. Ja. Så blir det ju, alltså det blir ju plojigt på något sätt. Och jag hoppas att produktionsbolaget och regissören och alla de kommer göra ett fantastiskt jobb och att det blir jättebra att de hittar en bra take på det. Men jag är lite skraj. Men alltså rent dramaturgiskt så är det ju rena rama Hollywood-sagan. En kille som växte upp i Rosengård i Malmö och som inte kollade på en svensk film för han var ju tonåren till att ha spelat på alla världsscener och en av världens bästa fotbollsspelare. Det är ju liksom klassresan gånger 100. Liksom. Mm. Har du läst boken om honom? Ja, flera gånger. Det är en fantastiskt bra bok tycker jag. Men ja, det är ju dramaturgiskt en helt självklar, superfantastisk story. Men sen är det ju också, det är ju också en väldigt stark personlighet som ska porträtteras. Och den är ju inte helt lätt, tänker jag. Och den som ska spela Zlatan, det blir intressant att se vem det blir. Ja. Jag hoppas att det är någon helt okänd. Ja, det är faktiskt jag också. Ja. Men du, då tänker jag den här genren som kallas för biopics, som är någon slags, alltså, vad ska man säga, det baserad på verkliga livsöden. Det är en genre som känns som att den växer. Vi har ju, nu var det Björn Borg för ett tag sedan här, och så Ted Gärdestad kommer. Ja, precis. Ja. Nu mot jul så kommer filmen Ted om Ted Gärdestad ha premiär. Och det är ju kul för att, alltså, jag tror att väldigt många människor, oavsett om de vet eller inte, har en relation till Ted Gärdestads musik. De allra flesta har sjungit honom, om inte annat, på skolavslutningar. Mm. Tittar man på Så mycket bättre så är ju introlåten hans låt. Ja. Alltså, det finns väldigt mycket kopplingar till honom i vår kultur. Mm. Men det jag tycker om så himla mycket är ju att idag så pratar vi så mycket mer öppet om psykisk ohälsa. Ja. Och det kommer ju den här filmen röra vid också. Ja, det hoppas man ju faktiskt. Ja. Inte mådde särskilt bra. Och det tycker jag är viktigt. Så är det Adam Pålsson i alla fall som spelar honom. Så får vi väl se hur det blir. Du, vi ska prata lite grann om MeToo också faktiskt. Mm. För det har ju verkligen spridit sig på ett fantastiskt sätt på bara en månad eller någonting känns det som. Mm. Och nu börjar man se avtryck också i bok och ja, det kommer säkert komma på teater och förmodligen även filmvärlden och så vidare. Så nu tänker jag inte på upproren utan texter om det så att säga. Ja. Ja, men det är ju MeToo är ju, det är ju en revolution som många kallar det liksom. Och det kommer fortsätta. Det kommer ju inte sluta. Det kommer komma fler uppror i fler branscher också. Och bland annat så har Alexandra Pascalido redaktörat en bok där hon samlar experter och personliga historier för nästa generation. Liksom. Mm. Men också nu, hur vi kan arbeta vidare. Det finns även en till bok med 100 berättelser som har samlats och 10 frågor som svaras. Just det här att ta det framåt. Vad händer nu? Hur ska vi göra på arbetsplatser? Hur gör vi i relationer till varandra? Ja. Och även Ulrike Falk som spelar Vilde i Skam. Ja, hon håller på att sammanställa en bok också. Men det finns även museer. Nordiska museet håller på att samla ihop. Om man är intresserad av att bidra där med sin egen historia så kan man gå in på minnen.se. Man gå in. Och då kan man dela med sig av sin historia. Scenkonstmuseet samlar alla de här från Tystnad tagning, alla skådespelarna. Deras historier. Det finns en hemsida som heter Min upprättelse. Där om man har varit med om någonting så kan man läsa på om hur man anmäler, hur det går till, få stöd och hjälp och så.
Så det finns väldigt mycket som händer. Ja. Soraya, det var väldigt trevligt att träffa dig igen. Hoppas vi ses om 2 veckor igen. Det gör vi. Ja, Soraya Hashim alltså, och som står för Sorayas snackisar.